Deras av MrGreen.com, ett svenskt nätcasino. Savage armed thug. They killed off our entire scouting party. Your king needs you. My world, the king's arm is expected to protect the kingdom. In the name of the king. Ikväll 21.00 på sexan. Vissa erbjuder 30 månaders räntefri avbetalning. Elgiganten ger dig upp till 60 månader helt utan avgifter. Underhållningssystemet Bose Lifestyle V35 med iPod-dockning för 47 940 eller 799 kronor per månad i 60 månader. 10, 20, 40 eller hela 60 månaders avbetalning helt utan avgifter. Det är dumt att betala för mycket. Och spelutbudet i mobilen. Spelarna måste älska dig. Ingenting emot vad jag älskar dem. En hyllning till alla oss som älskar spel. Unibet. Avspelare. Förspelare. Varsågod. Nu börjar vi kampen för nöjdare kunder med en rejäl prissänkning. För bara 69 kronor i månaden får du en X8 och ringer för 0 kronor inom 3. Det där gick ju riktigt bra. Välkommen in i kampen. Tack. Och du med. Här är de allra senaste spelen som skapats i Little Big Planet 2. Första stopp är Venedig. Ta med dig klätterutrustningen för stället sjunker. Under tiden kan du dansa loss till rytmerna på karnevalen i Rio. Detta är bara två av de 3 miljoner spel skapade åt dig i Little Big Planet 2. Och det blir bara fler och fler. Bara på PlayStation 3. The game is just the start. We're not alone out here. We can't stop it. We gotta get out of here. This isn't possible. This is too many of them. What in the hell? Potential hostile zombie. That girl has turned me into the enemy. I consider falling back. Go on to fall back too. Are you suggesting that God did this? I wish I had more answers for you. Stargate Universe, säsongsfinal, fredag 21.00 på sexan. Bli 100 med 118-100. Sexan har snott en av TV3s bästa serier. Nice to see someone pays attention to the details. We both have 10 seconds to sort this thing out. I like a little bit of pressure. It does make things interesting. Nu ser den hos oss. NCIS LA, säsongpremiär söndag 22.00 på sexan. Bli 100 med 118-100. Tjenare, tjenare. Onsdag kväll på sexan. Vad blir det ikväll då? Ja, action med Statham till exempel. Men först, Cops.